Hej på er allihopa där ute. I dagens sommar så är det äntligen jag, Lotta Engberg, som ska få prata. Och jag kan säga så här att jag kommer bjuda er på en musikalisk resa. Det kommer jag göra, det kommer jag verkligen göra, det kommer jag verkligen göra, det kommer jag verkligen säga, det kommer jag göra, det kommer jag verkligen kunna göra, det kommer jag verkligen kunna säga att jag kommer göra. För att vi ska lyssna på musik som tar oss över alla gränser. Vi ska lyssna på klassisk musik, vi ska lyssna på musik som man blir glad om, vi ska lyssna på slager, vi ska lyssna på, alltså vi ska lyssna på låtar som man verkligen kan sjunga till. Och innan vi börjar göra det så ska vi ta den första av 7500 reklampauser en sån här dag. Och när vi kommer tillbaka, då ska, alltså, nu viftar producenten här. Ja, men just det, man tar inte reklam på så här i SR. Så att nu så ska vi ta den första låten, och det här är en personlig favorit. Här kommer Fyra knull och en kort Carola!